Det här är Connell Spekter V3, en kraftfull 4G-router från Connell med en rad olika valmöjligheter. Häng med, ska jag berätta mer. Det här är Connells V3-router, en routerplattform som bygger på arvet ifrån V2-plattformen men som har en rad olika förbättringar gentemot den tidigare plattformen. V3-routern den har en ungefär 6 gånger snabbare processor än V2-routern och det gör att den kan klara avsevärt tyngre beräkningar och leverera informationen snabbare. Och det här är viktigt framförallt i LTE-kommunikation att man har en processor som är så snabb som möjligt. V3-routern den kan hantera ett väldigt brett temperaturspann. Den klarar allt från minus 40 grader upp till plus 75 grader. Och även inspänningsområdet är brett. Det är från 10 till 60 volt DC. Det här i kombination med att routern är klassad för till exempel fordonsinstallationer gör att det här är en router som är framtagen för ett fokus, nämligen att fungera i de situationer där det är riktigt tufft och där du behöver en pålitlig kommunikation. V3-routern den finns i plast- och metallkapsling. Den här som jag har på bordet är en aluminiumkapsling, alltså metallkapslingen. Och den har som standard GPS, en USB-port, en IO-port med 2 ingångar och en utgång. Och dubbla Ethernet-portar med Power over Ethernet. I paketet med routern så finns det då 2 stycken 4G-antenner. Har du valt Wi-Fi som tillval som den här routern har så finns det en Wi-Fi-antenn, nätaggregat. Och nätaggregatet är en snabbkontakt, en vit snäppkontakt. Och det finns även med för att kunna koppla in din egen strömmatning eller IO-portarna med hjälp av kontaktstift. En DIN-skenefäste följer med som standard och en Ethernet-kabel. Och tittar man då på V3-routerns framsida så har vi ingången för spänningsmatningen allra längst åt det här hållet. Sen har vi USB-port, 2 Ethernet-portar, IO-porten och sen har vi i det här fallet ett tillvalsport som är Wi-Fi. Överst har vi då de 2 4G-portarna. Som tillval på den här routern så kan man få antingen 3 ytterligare Ethernet-portar här uppe. Man kan få 2 stycken RS-portar, en RS-232, en RS-485 som är galvaniskt åtskilda. Och de här portarna de ansluts med hjälp av en skruvplint. Det tredje och sista alternativet är en RS-232-port som är i form av en RJ45-anslutning. Liksom det var på den tidigare V2-versionen. Wi-Fi finns som tillval och det går att använda Wi-Fi då i kombination med till exempel de här 5 Ethernet-portarna om man så önskar. Tittar vi på routers baksida så ser vi att det är plats för dubbla SIM-kort och det finns också plats för ett SD-kort. Och det här är en standard oavsett vilken version av Spekter V3 du använder. Har du en plastversion då finns det också ett lock över de här portarna för att skydda SIM-korten och SD-kortet från att enkelt monteras ut. Connell Spekter V3 det är en riktigt snabb router och den är dessutom väldigt robust byggd. Initialt så presenteras den i LTE-version men det kommer också en version som kallas för BIVIAS. BIVIAS den har LTE plus en ytterligare operatör. Det kan då till exempel vara dubbla LTE-operatörer eller LTE och Net1 till exempel. Båda de här operatörerna står i hot standby. Så om en operatör tillfälligt har svag täckning, då skiftar den automatiskt över till den andra operatören. Och villkoren för den här routern ska växla mellan operatör, det ställer du själv in. Som standard har den ju dubbla SIM-kortsplatser och även här kan man ställa in villkor för när den ska växla från operatör 1 till operatör 2. För en fullständig förteckning över vilka routermodeller som finns tillgängliga så rekommenderar vi att du tittar på vår hemsida. Och det finns också en separat film som går igenom exakt vilka olika alternativ som finns tillgängliga. Har du fler frågor så hör gärna av dig till oss. Tack för att du lyssnade.